Hej! I denna videon så tänkte jag gå igenom de viktigaste modelleringsverktygen och vad de gör och hur de fungerar i Blender. Så låt oss börja. Vi har ju lärt oss lite här i Blender nu och senast så gick vi igenom Edit Mode som vi kommer till om vi trycker på tab-tangenten på tangentbordet. Och när man är i Edit Mode så finns det en hel del verktyg som dyker upp. Vi kan se dem här nere. Och de här verktygen använder man för att modellera. Och modellera innebär att man ändrar formen på det 3D-objektet som man arbetar med. Och när man ändrar formen i Blender eller i de flesta 3D-programvarorna så innebär det att man lägger till fler detaljer eller så tar man bort detaljer. Och det är det som alla de här verktygen gör. Antingen så lägger de till eller så tar de bort. Och det de lägger till eller tar bort, det är sådana här vertex, edges eller faces. Så låt oss börja uppifrån och ner. Den första vi har, det är den som kallas för Extrude Region. Och Extrude är en process egentligen ifrån plastindustrin. Där man trycker ut någonting ifrån en form och förlänger den formen. Och om jag trycker här på Select Mode och väljer Face. Så kan jag markera en av ytorna här på min 3D-kub, till exempel denna ytan. Och sen med Extrude-kommandot så kan jag trycka på det och nu kan jag förlänga denna facen. Och det är så här Extrude fungerar. Man trycker på en yta och sedan så kan man förlänga den ytan. Och det är ju som att en ny yta växer ut ifrån den ytan som vi en gång i tiden hade. Så ganska snabbt här så kan vi modellera till exempel ett E om vi nu skulle vilja det. Så detta är Extrude. Yes, och man kan ju markera flera ytor och extrudera flera ytor på en och samma gång, om man nu skulle vilja det. Och om vi tittar här nere på Extrude så kan vi också se att det finns en liten flik nere i högra hörnet. Och här kan vi se att det finns flera olika sätt att extrudera på. Jag kan gå igenom den här som heter Extrude Individual också. Så om vi ångrar tillbaks här så kan vi se här att om vi tar dessa två och så extruderar vi dem så får vi den här effekten. Men om vi ändrar formen av Extrude till Extrude Individual så får vi istället den här effekten. Om vi tar Extrude Along Normals så får vi den här effekten. Men alla de här är ett sätt att extrudera, att förlänga den ytan som man har markerad. Extrude fungerar också på edges. Så om jag trycker på en edge här så kan jag extrudera den edgen. Men extrude fungerar inte på. Okej, det funkar faktiskt på vertices. Det var nytt för mig. Jag hade faktiskt dock inte använt det på vertices som jag hade varit. Jag använder det mest på edges eller faces. Så detta är extrude. Efter extrude så har vi inset. Och inset är lite samma sak. Man trycker på en yta, sen trycker man på inset och då så skapar man en ny yta. På det här sättet. Man drar mot mitten. Och det här gör ju så att man kan kombinera inset med extrude. Så jag kan till exempel ta de här ytorna och göra en inset här. Sen skulle jag kunna ta de här ytorna och göra en inset här. Och sen skulle jag kunna ta de här två ytorna och göra en inset här. Just det.
när ni, det kan vara lite svårt i början att veta hur man använder de här verktygen, men insett i det här fallet, då börjar jag på här i vänsterkanten av den vita cirkeln. Och nu ser ni den sträckade linjen och jag drar mot den sträckade linjen för att göra mot mitten. Så om jag bara gör här så kan jag inte göra så himla mycket insett. Men om jag börjar här ute så kan jag göra ganska mycket insett. Så hur man använder verktygen krävs lite övning. Efter jag gjort insets på de här ytorna så kan jag nu markera nya ytor. Och sen så kan jag kombinera detta med extrude för att få en helt annan effekt. Så där har ni insett. Insett tar den ytan som vi har markerat och suger ihop den så att säga. Osäker på om insett fungerar med edges. Vi kan ju testa. Det gör... Det var fel. Nej, inte så bra. Så insett använder jag på faces 90% av gångerna. Det verkar som att man kan använda det på de andra också. Men jag har ingenting jag hade föredragit. Efter insett så har vi dock någonting som funkar väldigt bra på edges. Och det är bevel. Och om vi har muspekaren över de här så kan vi också läsa vad de gör. Men bevel... bevel cut into selected items at an angle to create bevel or chamfer. Bevel använder jag mest för att göra avrundade ytor eller hörn. Så om vi tittar här uppe på kanterna, om vi vill att det här i-et ska ha lite avrundade kantlinjer så kan jag markera de här olika kantlinjerna på detta sättet. Jag kan gå runt hela så här. Nu har jag markerat alla ytterkantlinjer och nu om jag använder bevel här och jag trycker och drar kan vi se att här kan jag nu göra lite avrundade hörn. Och var noggranna när ni släpper bevel, eller egentligen när ni släpper många av de här, så dyker det upp någonting här nere i vänstra hörnet om ni tittar. Bevel. Om ni trycker på pilen här nere så kan ni här ändra lite saker. Så just nu är det en bevel är att den delar upp en edge i två. Men om vi ökar segmenten här så får vi mjukare hörn så att säga. Och vi kan i efterhand också påverka de här mjukare hörnen. Så detta är bevel-kommandot. Och jag använder det 90% av gångerna för att göra avrundade hörn. Jag ska bara testa med extrude nu också. Så jag går på face och trycker på extrude här. Ja, och när jag släpper här så ser jag saker också för extrude and region. Så man kan trycka upp de här verktygen och finjustera flera av de här inställningarna. Efter bevel så kommer vi till verktyget loop cut. Och loop cut, det använder man för att klippa och lägga till edges runt omkring någonting. Så om jag till exempel kommer på att jag vill kasta halva den här, då kan jag klippa här. Sen kan jag markera den halvan som jag vill kasta. Och då gör jag helst det genom att gå i wireframe här. Och sen så ser jag till ifrån sidan att jag markerar alla faces. Sen behöver jag inte vara i wireframe längre. Och nu om jag trycker delete så kastar jag halva i-et. Eller vad det nu är. Nu är den ihålig kan man säga här. Och det skapar nya möjligheter. Men yes. Så loop cut som vi har här, den klipper längs med. Så om jag vill, låt oss säga att jag här uppe vill att halva den övre biten ska vara lite tjockare kanske. Då kan jag lägga ett cut runt om. Men här ser vi en intressant sak med loop cut. Att här vet inte loop cut riktigt hur den ska bete sig. För loop cut kräver att man har fyrkanter. Så när vi tittar här. Jag ska räkna kanterna här. Nu blir det här lite tekniskt. Men om jag räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Här är det 6 stycken punkter. Så det här är en sexkant kan man säga. Och då vet inte loopcut längre hur den ska bete sig. Och därför fortsätter den inte här. Vi kan se om vi skapar ett nytt objekt. En ny kub här nere.
som vi kanske flyttar upp hit. Om jag använder loop cut på den här kuben, då kan jag klippa så, jag kan klippa så, jag kan klippa så, jag kan klippa så och så och så och så också. Jag kan klippa den hur mycket som helst, den kommer alltid klippa runt för att den här har bara fyrkanter. Men så fort jag tar bort någon linje, så till exempel trycker jag markeringsverktyget och trycker på denna linjen här och kastar den. Dissolve Edge. Nu kommer inte Loop Cut veta längre hur den ska bete sig här. Där slutar den klippa vidare. Det blir lättare att visa om jag tar bort en till. Loop Cut. Så den slutar klippa där, för den vet inte längre hur den ska gå vidare. Så länge man har alla sina faces som fyrkanter så fungerar Loop Cut. Men Loop Cut klipper runt omkring saker eller längs med. Därefter har vi knife-verktyget och knife-verktyget kan man använda för att klippa lite så här på fri hand. Sen accepterar man med enter. Till exempel. Yes, så för att recappa, jag tar alla verktygen snabbt igen. Jag skapar en ny kub. Så. Jag går in i edit mode. Om jag vill extrudera en yta så kan jag markera ytan och trycka på extrude. Om jag vill markera flera ytor så kan jag hålla inne shift-tangenten och då kan jag extrudera flera ytor. Men om jag till exempel vill extrahera dem utifrån, då måste jag ändra sättet som vi extruderar på. Så detta är extrude. Inset suger ihop ytor. Bevel avrundar hörn. Då måste man markera edges. Men var noggranna när ni avrundar hörn att ni det finns lite settings, lite olika typer av settings här som man behöver tänka på. För när hörnen avrundas så kan det också skapas problem. Så jag väljer att avrunda de här hörnen här nere med bevelverktyget. Så bevel använder vi för att avrunda hörn. Loop cut använder vi för att klippa runt om edges. Men som jag nu hände här när jag gjorde bevel så vet loop cut inte längre hur den ska fortsätta. För här har jag inte längre bara fyrkanter, quads, utan jag har flera kanter på grund av camfern och att jag använder camfern på fel sätt. Gå inte igenom i denna videon hur man använder det på rätt sätt. Det får komma i en senare video. Och knife-toolet, det tillåter mig att klippa på fri hand om jag till exempel vill skapa något coolt mönster här. Sen vill jag extruda detta mönstret. Där ytan. Och alla de här verktygen, de arbetar man ju i kombination med det som vi har gått igenom tidigare. Och det finns flera verktyg än de här, men de vanligaste är extrude, inset, bevel, loop cut, knife tool. Och det finns flera och det finns även plugins till Blender som man kan ladda hem för att få ännu flera sådana här verktyg. Men de använder man främst om man bygger någon modell som har väldigt många detaljer och så vill man göra väldigt specifika mönster eller någonting, då räcker inte de här verktygen nödvändigtvis till, fast egentligen finns det sätt att lösa det på också. Men yes. Så det här var de inbyggda verktygen för att lägga till eller ta bort detaljer på 3D-modellerna. Och när jag menar detaljer menar jag lägga till eller ta bort vertices, edges och faces. För så här är det med alla 3D-former att
Om vi har en kub. Om vi har en kub, då kan vi bara förändra kuben så mycket. En kub, det vi kan göra som mest med en kub, det är att vi kan flytta. Vi kan flytta de här ytorna, och det är det vi kan göra. Men vi kan inte ändra formen mycket mer än så här. Den är väldigt begränsad. Om vi vill att formen ska böja sig eller så, då måste vi på ett eller annat sätt lägga till detaljer. Fler detaljer. Och när vi har fler detaljer, då kan vi med de vanliga verktygen ändra formen ännu mer. Om vi tittar här nu så kan vi se att på grund av att jag har lagt till fler detaljer så kan jag nu förändra formen mycket, mycket mer än vad jag kan om jag bara hade en kub. Så för att ändra formen så måste vi lägga till detaljer. Och de här verktygen, de använder vi för att lägga till detaljer. Det bästa sättet jag kan beskriva det här på. Där har vi en liten bugg. Nu zoomar jag in här för mycket med klipper därifrån dit. Och därifrån. Så ja. Yes. Och om jag nu vill ha till exempel att det ska gå upp här, så har jag inte detaljer som jag kan dra upp. Men om jag gör ett loop cut, då får jag sådana detaljer som jag kan markera här och flytta upp till exempel. Så med en kub kan vi bara förändra formen så mycket. Om vi vill förändra formen mer än så måste vi använda de här verktygen för att på ett eller annat sätt lägga till detaljer som gör att vi har tillräckligt med geometri för att förändra formen till den formen vi försöker åstadkomma, så att säga. Och detta här var några av de viktigaste inbyggda kommandona. Och om man vill bli snabb på att bygga saker så bör man också lära sig deras hotkeys. Men detta var allt för denna videon. Jag ville bara visa vad de olika verktygen gör som vi hittar här när vi går in i edit mode. Tack så mycket för mig. Hej då!